Och du började att skriva noveller där sånt här fanns med. Jag vet att när du jobbade som journalist så var du också och uppsökte platser som hade såna här lite hemliga, spökaktiga historier knutna till sig. Men alltså noveller och artiklar i all ära, hur var det med den stora berättelsen, romanen? Och det blir oftast... Tänkte länge på den. Nej, ja, men jag hade faktiskt fått en roman refuserad i början på 90-talet när jag, som jag hade skrivit. Och jag hade nog gett upp ganska mycket att få en roman utgiven. Det är ju väldigt svårt alltså. Förlagen får ju in tusentals manus per år och ger ut några få av dem. Det är en väldigt hård gallring. Så att jag var väl ganska nöjd med att bara ha och skriva noveller just som jag lyckades tjata in i de här tidningarna som jag jobbade för. Vid jul eller vid sommar. Och, men så hörde jag då, när jag var, jobbade på Bohuslänningen i Uddevalla i Bohuslän, så fick jag höra en historia som då blev idén till min första bok, Skumtimmen. Och det var helt kort en gammal man som berättade, som var precis som min morfar och hans bröder, var en sån här historieberättare och berättade att i hans hemby så hade det funnits en ung man som alltid hade råkat i slagsmål och bekymmer, och de enda som ställde upp på honom, det var hans gamla föräldrar. Och till slut så en marknad så slog han ihjäl en annan ung man. Det blev sånt bråk så att han sparkade ihjäl honom, och då var det plötsligt allvar. Men till och med då, sa den här gamla mannen, så hjälpte de gamla föräldrarna honom, den här mördaren som han nu var, ner till Göteborg och vidare på ett fartyg över till London och sen till olika hamnar i Sydamerika. Och att man visste det i hans hemby, det var för att det kom hem vykort och brev utan avsändare från Sydamerika. Och det här fortsatte komma till de gamla föräldrarna, vykort och brev utan avsändare. Och så gick flera år, så en dag så kom det hem en förseglad likkista till de gamla föräldrarna. Och då sa de att ja, vår son har drunknat ner i Sydamerika och nu ska vi begrava honom. Och så gjorde de det, de begravde den här förseglade kistan. Och polisen skrev ju av det här gamla mordfallet, för nu var ju mördaren död och begraven. Men det konstiga var bara, sa den här gamla mannen till mig, att det fortsatte komma hem vykort och brev utan avsändare från Sydamerika till de gamla föräldrarna. Och då började ju ryktet gå, vem är det som skickar vykorten och vem låg i kistan? Jag vet inte. Han började berätta en ny historia plötsligt, den här farmen. Så att jag fick inget svar, men precis som de här tomtehistorierna så var det något jag började älta och tänkte jag skulle skriva en novell. Men den här... Och förlägga den till Öland då, som jag känner till, det är mitt landskap liksom. Och då, men den bara växte och så blev det till slut Skumtimmen då, den här korta anekdoten. Och vi som har läst den, vi får förklaringen. Just det. På det här med den förseglade kistan och vykorten som kommer. Ja. För att precis det berättar du om en av karaktärerna där, som heter Nils Kant. Nils Kant, ja. Ganska otäck. Alltså, hur fann den här romanen till sist sin form? Hur bar du det åt? För att det handlar ju inte bara om den där historien alls, utan det är mycket annat också. Ja, det kom från olika håll. För jag hade den här, jag bestämde mig för, som du säger, den här mördaren Nils Kant då, som ställer till med elände på Öland. Och så hade jag även, eller jag fick höra att det fanns, att i slutet på andra världskriget så flydde tyska soldater från andra sidan Östersjön och kom hit till Sverige. Och då började jag fundera om de hade stött på Nils Kant, vad hade hänt då? Så det var en historia. Och så ville jag ha någon sorts detektiv, och de brukar ju ofta vara ganska energiska sådär, men jag ville skriva om en gammal man som inte kunde röra sig så mycket, och jag hade jobbat på ålderdomshem och funderade över de äldre personerna som satt där, och då började en man då som heter Gerlof Davidsson komma upp, och han, ja, jag har en annan bild här på Gerlof Davidsson som är då en gammal skutkapten. Och här är en bild när han har lagt till, han fraktade kalksten då. Den här bilden är från Stockholm. Gammal svartvit. Ja, precis. Den är nog 60 år gammal ungefär. Men det är i själva verket en bild från min egen morfar som just var skutkapten på Östersjön och fraktade kalksten. Mm. Så att jag hade min morfar lite i åtanke när jag skapade den här Gerlof Davidsson. Ganska ensam om att ha en drygt 80-årig... Detektiv, ja, det är möjligt. Ja, det behövdes. Sitter och klurar på ålderdomshemmet? Ja, det är mitt inlägg mot ungdomsfixeringen. Ja. Men så hände det också en sak, och det var att en vän till mig i Göteborg dog väldigt hastigt 2004. Och
innan dess hade ju Anna Lind mördats och det var liksom en tung stämning i landet och hos mig. Och då började jag fundera på det här att vi inte alltid, när man skriver en deckare så ägnar man sig inte så mycket åt de anhöriga. Utan det är mer mördarjakten som gäller. Så att jag ville skriva en historia om de anhöriga och hur de drabbas. Och då kom det in att jag skriver om en pojke i början som ger sig ut på allvaret och försvinner. 1972, just när Ölandsbron har byggts. Och många år går och de anhöriga får inga svar. Och hans morfar är då den här gamla skutkaptenen, Gerlof Davidsson. Som försöker, efter 20 år drygt, så försöker han göra ett sista försök att lösa den här tragedin. Och försöka ta reda på vad det var som hände. Så det är lite som att gå på en strand med fint vackra stenar så här. Man går och plockar från olika håll när man skapar en roman. Och bygger sin egen mosaik hemma.